Hallå, hallå. Hör ni mig med den här mikrofonen? Är det någon kvar här ute? Nej, det är bara en massa wraps. Vi beställde alldeles för många wraps. Nej, det tror jag inte. Så är vi igång, Elisabeth. Vad skönt. Ja, välkomna till .se. Vi driver alltså SE, toppdomänen.se, snart även också toppdomänen.nu. Jag heter Rickard Dahlstrand och jag jobbar egentligen inte med 3D-skrivare. Jag jobbar med Bredbandskollen, en tjänst som ni kanske använder. Men det här har varit min passion i några år och jag känner... Jag gick till vår vd och frågade, kan vi inte få köpa en 3D-skrivare? Jag tror det var Elisabeth som övertygade mig faktiskt om att jag skulle skriva ett blogginlägg, så frågade om jag kunde köpa en 3D-skrivare. Och det kunde jag. Och nu står jag här. Så att jag tror att förhoppningsvis, jag tror inte .se har gått plussen på 3D-skrivaren, men vi får väl se. Jag ska berätta lite kort om det som Chris Anderson, som är chefredaktör för Wired, kallar för den tredje industriella revolutionen. Han såg industrialiseringen i början av 1900-talet som den första industriella revolutionen, och den andra var då IT-eran och datoriseringen då på liksom, ja, 50, 60, 70-talet. Och det han såg som liksom revolutionen, det var inte att man kunde bygga saker i fabriker eller att man kunde bygga datorer, utan det han såg det var att det här vanliga människor, man kunde massproducera de här grejerna och att alla fick liksom tillgång till en bil, T-Forden till exempel, att alla fick tillgång till en dator, hemdatorn. Och det här är väl då, den tredje industriella revolutionen har väl han definierat som att numera så kan, alltså så snart så kan alla få tillgång till en 3D-skrivare. Och vad kommer då det här få för effekt i våra liv. Men för att illustrera det här så ska jag visa en liten film. Den här har jag hittat i YouTube-arkiven. Stereolithography is a process that translates CAD designs into solid objects through a combination of laser, photochemistry and software technologies. With 3D system stereolithography apparatus, or SLA, CAD data of the product design is first sliced into very thin cross sections. A laser beam of ultraviolet light is then focused onto the surface of a vat of liquid photopolymer. The laser traces a cross-section of the part, turning a thin layer of the liquid plastic to solid. The cross-section is lowered and re-coated with liquid photopolymer, and the laser traces the next slice on top of the previous one. The process continues, layer by layer, until the part is complete. Unattended, the SLA works around the clock. Without tooling, machining or cutting, a three-dimensional part is built in a matter of hours. Så det här är alltså från 80-talet. 3D-skrivare var, ja, bara musiken är ju klassisk, men 3D-skrivare var liksom inte, det här är ingenting nytt. Det har funnits i jättelänge, och som mest det kommer berätta, de industriella varianterna har ju använts inom konstvärlden och andra ställen väldigt länge, så att det är ingenting nytt. Det som är nytt är att det börjar bli tillgängligt för vem som helst, att det är liksom, priserna är så pass låga så till och med .se's vd som håller hårt i pengarna gick med på att jag fick köpa en på vinst och förlust. Men innan vi börjar och berätta historien så ska jag faktiskt ha en liksom obligatorisk genomgång, och det är då det här. Och det vi ser här, alltså, det är den senaste provskjutningen av en 3D-utskriven pistol. Ja, han var väldigt lycklig, den här Texas-killen. Men för att ge lite perspektiv då den här händelsen har fått oproportionerligt mycket uppmärksamhet i media. Och min analys är väl att ett relativt kontroversiellt ämne som vapen är kombinerat med en liksom, nymodighet som 3D-skrivare. Och det är någonting som journalister förstår. Så att, men om man ska ge liksom perspektiv då, nu vill jag inte ge någon idéer, men vi har den här amerikanska killen. Hey, it's Kip here again.
Today I'm going to show you my homemade 12-gauge shotgun. That's right. This is a homemade shotgun. This shotgun, some people may refer to as a pipe gun or a zip gun. In my state, the overall length of your weapon, rifle or shotgun, must be 26 inches overall. In this particular gun, this is the actual gun. This is one piece barrel. It's fixed. It's 26 and a half inches. So this is the actual gun, which complies in my state laws. Okay, I'm going to give you an extreme close-up of this weapon. Like I said, this is my homemade 12-gauge pipe gun, zip gun, whatever you may call it. Two-part gun. And I'm not going to get into the details on exactly how I built it. There is a fixed firing pin in the rear of the receiver. And the bullet simply slides into... I princip, den här snubben gick och köpte två stycken metallrör på sin... hos sin elhandlare och satt en spik i den och har ett vapen som är förmodligen väldigt, väldigt mycket bättre än den här 3D-utskrivna. Och dessutom är den här 3D-utskrivna pistolen, den är inte gjord på en skrivare som vi har, utan det är gjort på en skrivare som kostar motsvarande en Ferrari. Så att jag skulle säga att just det området är inte jättestort, eller vad säger ni? Ingen som har skrivit ut någon vapen än. Nej, jag trodde inte det. Nej, men jag ska berätta om RepRap. Och RepRap är vad ni ser här. Det är alltså RepRap version 1. Det är då den skrivare som satt igång. Och det började med att 2004 så började ett gäng forskare på BAF-universitetet. De knäckte idén att man skulle kunna bygga en maskin som liksom förökade sig och tillverkade liksom kopior av sig själv. En liksom självreproducerande maskin. Lite science fiction kanske. Men, och det är liksom vad RepRap är. Sen har man någonting som man kallar för vitaminer. Då, för att illustrera att det är egentligen inte det väsentliga. Och på den här bilden så är allting som är vitaminer. Det är då det som är gjort av trä och det som är gjort av metall här. Och motorerna och kretskort och sånt där. Så att det absolut viktigaste är de här små vita delarna. För de är utskriven på en 3D-skrivare. Och då har man liksom fått en skrivare att reproducera sig själv. Och hela projektet, det som var också unikt där, det var att det drevs i en open source anda. Någonting som var liksom rätt unikt att man gjorde med hårdvara. Man gjorde liksom inte produktutveckling på den tiden open source. Mjukvara har liksom funnits hur länge som helst. Man har utvecklat mjukvara enligt open source. Och det är ju egentligen ett av fundamenten på internet med Apache och Linux operativsystem och så här. Att man, mycket av det som driver internet är ju gratis och utvecklas av frivilliga organisationer som sponsras. Och det var det som var unikt. Och om man gör en kort avstickare då till ett begrepp som kallas för open source hardware, till skillnad då för open source software, så är ju då det här är ett relativt nytt koncept. Och det kom till i kölvattnet från då open source-rörelsen. Och det här är då förresten då Philip Torrain som visar upp en hemmagjord MP3-spelare. Och det här var inte många år sedan han byggde det här. Det här på den tiden fanns det iPhone, så att det är inte riktigt i samma klass. Men till skillnad från en iPhone så kan man faktiskt få den här och spela musik varje gång man öppnar en dörr. Eller man kan liksom hacka den. Och det var det som har drivit mycket av den här open source hardware-revolutionen. Att man har kunnat bygga hårdvara som går och liksom hacka och bygga ihop själv och anpassa och så vidare. Han jobbar för övrigt på ett företag som heter Adafruit i USA i New York som är fruktansvärt framgångsrika när det gäller just open source. Allting de gör, de tillverkar väldigt mycket saker. Allting så lägger de ut ritningarna på nätet. Så att samtidigt som du kan köpa produkten som de, liksom i deras webbshop, så kan du också liksom tanka ner ritningarna och i princip bygga produkten själv. Du behöver inte köpa den, du kan göra den själv. Så all deras innovation och produktutveckling sker på nätet. Och då kan man fråga sig varför, vad är liksom nyckeln med det här? Jo, det är för att andra, deras kunder, deras användare, de kanske har egna idéer. Eller de kanske ser att ni har ju glömt den där grejen. Eller ni har liksom, jag kan förbättra det här, jag har den kunskapen. Och då kan de få tillbaka från deras community. Och jag skulle säga att utan open source-rörelsen så hade vi inte varit där vi är idag. Varken när det gäller internet eller de här RepRap-skrivarna, de här 3D-skrivarna. Tillbaka till historiken då. 14 april samma år, 2008, då, så rapporterades att det första användbara 3D-utskrivna objektet fanns tillgängligt. Det här är då en iPhone-hållare.
eller till och med kanske en iPod-hållare. Och det är ju inte en jättegammal iPod, så vi pratar ju ändå 2008, det är inte så många år sedan. Den 23 september samma år så skulle det ha funnits 100 stycken barn från den här första 3D-skrivaren som ni såg. Alltså den hade tillverkat då 100 stycken barn som fanns runt om i världen. Så att det har inte riktigt tagit fart. Vad som händer då 2009 i oktober, det är att RepRap 2.0 släpps. Så det här är då den som kallas för Mendel. Och ni börjar titta på, om ni ser den här så börjar ni se att det börjar likna den som står här. Den är liksom skapad som en liksom triangel så här, och även om den här är lite mer rå. Det är en helt ny design, och det som är nytt med den är att den är mycket lättare att bygga, och kvaliteten på utskrifterna blir också mycket bättre. Men det är fortfarande inte speciellt många användare, det är fortfarande inte speciellt många som gör det här. Det ska kräva en kille som heter Josef Prusa, som är en av de här karismatiska nördarna. Lite lik mig kanske. Han är en glad kille från Prag. Han är, skulle jag säga då, RepRap-projektets motsvarighet till Henry Ford. Han gjorde en variant som kallas då för Prusa Mendel. Den är mycket, mycket... vad ska man säga? Den kallades... Det blev liksom RepRap-projektets T-Ford, för att använda den slitna metaforen. Då. Men den här var enormt mycket lättare att bygga. Den blev också tillförlitligare, det gav också mycket bättre kvalitet. Och det här var den som gjorde att RepRap-projektet tog fart. Och det vi har idag då, 2013, är den här skrivaren då som heter Lulzbot. De har inte speciellt bra idéer för namn, de här företag som jobbar. Det här är då en variant av en Prusa Mendel som kallas för Mendel Max. Och skillnaden egentligen från originalmänden, det är att man använder såna här aluminiumprofiler som ni ser. Och det gör att den är i princip liksom, man kan liksom lyfta den. Den är väldigt, väldigt stabil och kan skriva ut i väldigt höga hastigheter med väldigt hög kvalitet. Okej, eftersom det finns så mycket skrivare då, och de här skrivarna är ju egentligen, i och med att det är open source hardware, så är ju då, man kan beskriva det här som någon form av familjeträd, och RepRap-rörelsen har ju också byggt på att man ska tillverka 3D-skrivare på 3D-skrivare. Så att då är det någon som har gjort ett sånt där familjeträd, och det är lite gulligt. Men det man kan se som är lite intressant här, det är att de här första 3D-skrivarna här, de har liksom rätt lång cykel. Och sen kom Mendel här då. Vi ska zooma in på den här så att ni ser lite lättare. Och här uppe har vi Prusa Mendel. Jag ber så mycket om ursäkt, men det är svårt att få till det här. Och allra, allra längst upp här har vi Lulzbotten då. Och det som är lite intressant med den här bilden är egentligen hur de har exploderat. Hur i princip en enstaka skrivare har idag resulterat i tusentals olika varianter och tusentals företag som runt om i världen håller på att produktutveckla sina egna skrivare. Och alla håller på att göra förbättringar, och de här förbättringarna läggs ut på nätet och andra plockar upp förbättringarna och anpassar dem. Och liksom, så att det är ju som att det här RepRap-projektet är som en jättestor produktutvecklingsavdelning. Där liksom där liksom tiotusentals nördar, 3D-skrivarnördar runt om i världen hjälper till och förbättrar produkterna hela tiden. Och gillar man inte hur en produkt är designad, ja, då bygger man om den själv. Till exempel, jag gillar inte den här fläkten. Det här är inte min skrivare, det är mitt företagsskrivare. Jag har en exakt likadan hemma, så att jag tyckte den här fläkten var lite för väsnig. Den låter som en lite vass här. Så att då gjorde jag ett nytt lock. För ritningarna fanns till det här locket, så gjorde jag ett nytt lock i en större fläkt som var tystare. Och så la jag upp den på en webbsite och delade med mig, och andra kunde ta del av det. Så det är en enorm tillgång att vi med hjälp av internet har kunnat göra den här formen av produktutveckling. Och det här är någonting som har drivit den här 3D-skrivarrörelsen. Bara på några enstaka år, på 5 år, så har vi gått ifrån en skrivardesign till i princip tusentals skrivare. Och nu är det här igång. Ni sitter ju här idag och förmodligen kanske inte jättemycket erfarenhet av 3D-skrivare, men ni kanske börjar bli lite intresserade och kommer driva det här vidare och så småningom kanske köper den. Men allt är inte... Ja, förlåt. Vi ska titta lite längre ner här. Du har några såna här små som rör sig lite av sig, som har lite, de är inte delaktiga i stora trädet. Och en av dem är faktiskt den här skrivaren som heter MakerBot. Och nu har vi en av MakerBots
duktigaste återförsäljare i Sverige här. Så att jag ska inte såga dem för mycket, men jag ska berätta lite historien, för att allt är inte rosenrött i rap-rap-land, och MakerBot är ett sånt exempel. För de blev väldigt fort, vad ska man säga, liksom varumärket som förknippades med 3D-skrivarrörelsen och tog väldigt, väldigt mycket PR, och vid deras vd då var liksom med i TV och med Wired och var med i talkshows i USA och verkligen drev det här konceptet enormt mycket. Och vad som hände var att de tog på sig lite riskkapital, och som med allt sånt där riskkapital, speciellt i USA, så kommer det villkor. Och vad som hände då, att 2012 så bestämde de sig för att de skulle sluta släppa källkoden till alla deras skrivare. Och en av de stora anledningarna var förmodligen det här, eftersom de fick så mycket press så började det dyka upp kopior. Och det, då tyckte ju, folk tyckte ju, varför ska jag köpa en sån här dyr skrivare ifrån MakerBot när jag kan köpa en kopia för några tusenlappar mindre? Som i princip är samma sak, eftersom de har tagit ritningarna från MakerBot och bara liksom byggt den. Och det kan man ju ifrågasätta sig. Och det är väl i den... det är väl en av de nackdelar att de som håller på med open source hardware försöker tjäna pengar på det. Kanske inte riktigt kan känna sig trygga i att deras produkt, liksom den tiden och den energi de lägger på produktutveckling, att den faktiskt kan ge liksom lite return on investment genom att de sen kan sälja de här skrivarna till kunderna. Många försöker ju tänka om ändå, men hur som helst, det här mötte väldigt massiv kritik. Och speciellt eftersom MakerBot hade sålt in som ett företag som var väldigt framgångsrikt när det gäller open source hardware. Och när nu då de sa att det här går inte, vi kommer inte överleva, våra ägare ställer de här kraven på oss, så blev det väldigt massiv kritik. Den här serien kanske är lite svår att läsa, men det den visar i princip är hur då, det är väldigt illustrativa karikatyrer på de här människorna. Men det egentligen bygger på det är hur deras vd och en av deras grundare i princip stal massa open source prylar som andra hade utvecklat och sen valde att stänga sitt företag och börja sälja de här skrivarna. Men med viss rätt tycker jag att de har lagt ner väldigt mycket en liksom utvecklingstid och gör, tycker jag idag, driver ett fantastiskt företag, oavsett om de väljer att dela med sig av sina ritningar eller inte. Men jag tror inte att allt är förlorat, för att här i februari så gick MakerBot ut på sin blogg och sa att vi tycker att den här designen, extruder, det finns en liten del som heter extruder där man matar ut plast. Den här designen som en av våra användare har lagt upp på webben, den är mycket bättre än den vi tillhandahåller. Så att gå och tanka ner hans och skriva ut den istället. Så att de liksom erkände på något sätt att vår produkt, det är bättre att ni går och väljer den här open source-biten. Och man kan också tycka att det är lite positivt att det finns en community med användare där ute som faktiskt fortsätter att vidareutveckla de här produkterna. Jag ska prata lite om Fingerverse, som är en tjänst som startades av MakerBot och som fortfarande drivs av MakerBot. Och det är en fantastisk sajt. Jag rekommenderar verkligen att ni går och tittar. För att här finns det... Här kan man då dela med sig av de sakerna man bygger, de 3D-skrifter man bygger. Och man kan göra det, man kan också välja vilken typ av licens man vill ha. Om man vill att den designen man ska göra ska delas vidare enligt samma villkor, då kan man välja det. Eller om man vill att den här får ingen använda kommersiellt, eller så kan man välja det. Och det här är en sajt som har också fått väldigt mycket spridning i media och oerhört hårt bevakad av varumärkesjurist. Och jag har faktiskt en berättelse om en egen incident när jag glad i hågen och nyligen hade byggt min MakerBot för några år sedan skulle liksom bidra lite med innehåll på Fingerverse och fick en liten knäpp på näsan. Jag gillar industridesign eller design lika mycket som jag gillar teknik, så att jag har en Alvar Aalto-vas hemma, en känd designer och arkitekt, och jag tog en bild av den här vasen och kalkylerade av formen och gjorde en vas i plast, en 3D-utskriven vas.
Och jag tyckte den var ju så här stor och den var i plast, så att det var ju ingen kommersiell konkurrent till liksom sådana här stora vasar som gjorde glas och betydligt snyggare. Men jag la i alla fall upp den här designen på Fingerverse. Och det tog ungefär en vecka. Sen fick jag ett mejl från en arg finsk advokat som sa att var vänlig ta bort det här, för att Alvar Aalto och hans vaser är varumärkesskyddat, eller det är skyddat av Itala då. Och jag lät ju det där såklart vara, för jag ville ju se lite vad som hände, men då tog det en vecka till och så hade de mejlat sajten, och sajten tog då bort min vas istället. Men så kan det gå. Å andra sidan, nu när jag har suttit och läst på lite juridik, så inser jag att de hade ju faktiskt rätt. Det var ju, i princip får man inte ens dela med sig av en bild på vasen på Facebook. Så för att knyta ihop det här lite då, innan vi går vidare till nästa talare, så ska vi prata lite om framtiden. Och istället för att prata om framtiden så tänkte jag illustrera här med en liten filmsnutt. Så håll till godo. Glass cup design. Yeah. Download. Share. Upload. Save to disk. Transfer in data. Analyze. Share. Transferring data. Materials. Where's
en möjlig framtid. Att vi snart kan tillverka grejer hemma. Innan vi tar frågor, jag tänkte att vi ska låta Niklas och... nu glömde jag bort, jag har... Vi börjar med Niklas och kommer jag på Ester. Förlåt. Niklas och Ester ska prata lite. Så att Niklas, välkommen upp. Ska vi se om jag också får lite ljud här. Hallå? Hörs jag? Hej allihopa. Som ni hör så kommer jag inte härifrån. Jag har kört från västkusten idag. Det gick väldigt fort och smidigt så det är kul att vara här. Jag tänkte prata lite om 3D-skrivare, nutid och framtid. I form av att jag börjar prata om lite dåtid först. Vi får se. Creative Tools kommer jag ifrån och vi är ett företag som säljer 3D-mjukvaror, 3D-hårdvara, ger tjänster inom 3D, 3D-utbildningar inom 3D-mjukvaror och allting. Så kan ni på något sätt sätta 3D framför eller efter någonting så är det stor chans att vi håller på med det. Mycket 3D. Vi har ett användarforum som heter animate.se. Jag vet inte om någon känner till det. Om ni håller på med 3D så har ni säkert hört talas om det. Och vi driver också Nordens största 3D-blogg. Vi bloggar väldigt intensivt och tycker det är väldigt kul med allting som har med 3D att göra. Det är lite vilka vi är. Rickard, nu är det en Mac här och då fick jag veta. Ska jag klicka på space kanske? Ja, men det är bra. Det jag tänkte prata om idag det är vad som händer på 3D-skrivarmarknaden just nu. Och det är som ni vet, ni är ju här till ett exempel på det att 3D-skrivare det är hetare än någonsin. Vad man än kollar i tekniska publikationer både på nätet och på papper och även vanliga tidningar så hittar man någonting om 3D-skrivare. Gärna någonting som har med vapen att göra tyvärr, men som Rickard sa, det är en sån här mikroskopisk del av vad detta handlar om. Samtidigt så kan vi som har hållit på med olika typer av 3D-skrivare säga att marknaden för professionella 3D-skrivare utifrån vårt perspektiv i varje fall har saktat ner ganska betänkligt. Men marknaden för personliga 3D-skrivare ökar jättefort. Och ja, precis. Och det är det jag ska prata lite om nu. Ni kommer här de närmsta så får vi se om det svarar på det. Sen om den sakta ner ska jag också säga det att det är våra empiriska betraktelser utav detta. De faktiska siffrorna vet jag inte precis hur det ser ut. Och det är många empiriska betraktelser idag så att det är inte en rent faktabaserad presentation. Men jag tänkte ta det här i ett historiskt perspektiv och prata om 1999 först och främst. Och den här Super Audio CD, är det någon som känner till det formatet Super Audio CD? Några utav er. Super Audio CD den togs fram därför att det pratades i fikarum och annat om att bitraten på CD-skivan var för jäkla dålig och samplingsfrekvensen gick ju inte att lyssna på musik på något vettigt sätt. Hur ska man komma åt detta? Och igen, det var inte tekniknördar som pratade om det bara, utan det var alla. Det var helt vanliga som människor som tyckte att när LP-skivans dynamiska omfång var mycket större, vi måste ha något bättre. Och industrin lyssnade och Philips och Sony tog fram ett nytt CD-format som heter Super Audio CD. Som var superduper bra. Och det finns fortfarande, men det är kanske inte jättestort. Ett annat format som var samtida, även om det kom mycket tidigare, var MP3-formatet. Den kom 92 egentligen och var Fraunhofer som utvecklade Fraunhofer-institutet. Och MP3 använder en algoritm för destruktiv komprimering av ljud. En del av ljudsignalen försvinner alltså när den komprimeras enligt MP3. Vilket innebär att om CD-skivan var dålig så var MP3 bara... Det går ut att lyssna på. Ingen musikälskare med någon form av respekt för musiken skulle kunna tänka sig att lyssna på en MP3-fil. Samtidigt så MP3 hade bred spridning, men det var att man lyssnade med Winamp, om ni kommer ihåg den applikationen, på sin dator och satt och lyssnade med sina PC-högtalare. Någon kanske hade hörlurar och lite sådär, men man har ingen självrespekt om man verkligen lyssnar på sin favoritartist på MP3. Liksom. Det var bara för brusigt och skitdåligt.
Vad man inte tänkte på var att värdet alltid är viktigare än pris eller prestanda. Det var ett stort värde att kunna sitta och lyssna på musiken samtidigt som du spelade ditt spel eller programmerade ditt lilla program eller bara satt och e-post eller vad man gjorde 99 innan internet var stort. Det var ganska stort då. Men så hände någonting. Är någon som känner igen den där ikonen? Napster kom 99. Sean Fanning, 18 år gammal, släppte ut ett program som gjorde att man kunde dela musikfiler, MP3-filer, över hela internet. Och det gick helt plötsligt så kunde du få precis den musiken du ville ha. Du kunde ladda ner den. Visst, det kanske inte var helt lagligt, men du kunde göra det. Och helt plötsligt så behövde du inte köpa en CD-skiva för 199 spänn eller vad de kostar, utan för att du ville lyssna på en låt och sådär. Hela den här grejen känner ni till. Och helt plötsligt så var MP3 inte så jäkla dåligt längre. Det var helt acceptabelt därför att värdet utav att kunna lyssna på precis vilken musik du ville, precis när du ville, och när du kom på natten mellan lördag och söndag att shit, nu på efterfesten så måste vi lyssna på YMCA, vad vet jag, så laddar man ner den. Och det gick att göra liksom, fastän inga skivaffärer var öppna. Och värdet översteg helt enkelt behovet av att ha. Och tittar vi på Super Audio CD, så vi kan titta på vanlig CD, men Super Audio CD överträffar MP3-formatet i allting utom filstorlek och tillgänglighet. Annars är det bättre på precis allting. Men det är så viktigt, det är tillgängligt med det absolut viktigaste. Varför står jag och pratar om musik nu då, när vi ska prata om 3D-skrivare? Ja, det beror på att jag vill göra lite liknelser och några av dem haltar väl något, men ni får hänga med så gott ni kan och ni får gärna ha åsikter om det och skjuta in. Allt matchar inte perfekt, men jag tänkte ändå att vi ska göra det på det här sättet för att pedagogiskt föra fram vad som nu då kan tänkas vara vad som är 3D-skrivarnas motsvarighet till Super-CD nu då. Idag så finns det 3D-skrivare som kan skriva ut med enorm precision. De kan skriva ut med olika typer av material, de färger vissa av dem och är helt fantastiska, men de kostar väldigt mycket pengar och de kräver särskilda kassetter för förbrukningsmaterial eller patroner som ni kanske känner igen också från vanliga skrivare. Och de finns och de är i sanning verkligen jättebra. Men på grund av att de är så pass dyra som de är, så är de i princip bara till för, jag klickar här som bara den, är de bara till för företag och institutioner, för det är bara de som har råd att köpa dem. Så att det är inga konsumentprodukter, och därav en haltande liknelsen innan, för det andra var konsumentprodukter som jämförde med varandra. Men de kommer förmodligen alltid att finnas, då vissa tillämpningar kommer alltid kräva den här höga precisionen och allting sånt. Men det som vi har märkt, och det är en av anledningarna tror jag då, för att svara på din fråga varför de stora skrivarna står lite stilla nu, det är att förvånansvärt många kan acceptera tillgängligheten och värdet i en något kanske sämre modell bara för att den helt plötsligt, ja, du får ett större värde helt enkelt. Du behöver inte göra den här enorma investeringen. Så även som ett företag är det ju naturligtvis intressant utifrån den aspekten. Vad är då 3D-skrivarnas MP3? Jo, det är de här RepRap-maskinerna och alla andra FFF-skrivare som inte kräver särskilda patroner eller kassetter och som är tillgängliga för vem som helst. De är riktade till privatpersoner, möjligtvis småföretag, men framförallt teknikintresserade och early adopters som tar till sig ny teknologi snabbt. Men de har blivit så ofantligt bra på så kort tid att de helt plötsligt faktiskt kan mäta sig med och i vissa fall överträffa de här dyra maskinerna som finns på marknaden. Kanske inte i tillförlitlighet varje gång så vidare, men det faktiska resultatet du får ut av dem är bra nog och i vissa fall bättre. Så helt plötsligt så är det också ändå någonting som är både för privatpersoner, studenter och tekniknördar och för företag och utvecklingsavdelningar. Och det är någonting som vi ser mycket, att stora företag går in idag och köper de här personliga 3D-skrivarna. Ett exempel är väl GM. Jag vet inte om du har någon siffra på när de köpte in en stor avdelning på General Motors och köpte in så att det ska stå liksom en 3D-skrivare på varje ingenjörs skrivbord nu för att de ska påverka kreativiteten positivt.
FFF-skrivare står för Fused Filament Fabrication. Och det används tidigare, en annan förkortning som man använder är FDM också. Så om ni har hört det så är det precis samma sak. Det är bara det att den förkortningen är skyddad utav något av de här stora företagen. Jag vet inte vilket av dem, men något av de här stora företagen har skyddat den beteckningen. Och vad är det egentligen då, de här skrivarna? Vi har några stycken här, Lulspotter, de här. De är ju glorifierade limpistoler med väldigt smart styrning bara. Det är precis det det är. Den spritsar plast, den är inte lim utan den spritsar plast och så åker den omkring så här och så gör den nästa lager. Så en väldigt okomplicerad konstruktion egentligen. Som kan göras väldigt komplex då. Vad är då 3D-skrivarnas Napster? Det som kommer få det att gå hela vägen här nu då. Så att det verkligen går från att vara okej till ointressant och att det börjar liksom få bred spridning men ändå inte i varmans hand. Ja, 3D-skrivarna snabbt, det finns inte riktigt ännu. Det jag har på bilden här, det är egentligen för att visa någonting som en produkt från PrimeSense. Är det någon som känner till PrimeSense? Företaget? Bara Ester och någon annan? En till? Ja. Är det någon som känner till Kinect från Microsoft? Det är några fler som räcker upp handen. Det är en PrimeSense-sensor. PrimeSense är företaget som har tagit fram rörelsesensortekniken som sitter i en Kinect. Den här rörelsesensortekniken är väldigt spännande därför att den kan man även 3D-skanna med. Och det kommer vi göra efter det här på den stationen där borta. Så vi kan 3D-skanna lite grann. Och vi har en 3D-skanning av Anton som sitter där i soffan, står där på bordet. Och det vi ser här på bilden är egentligen en YouTube-video som jag inte kan visa därför att vi hade lite tekniska bekymmer med att sy ihop presentationerna. Det här är deras senaste prototyp och den sitter på utsidan av en Google Nexus tablet-PC och kopplar med USB där bara. Men deras nästa version som förhoppningsvis kommer redan till hösten kommer gå att integrera i tablets och mobiltelefoner. För rörelsesensor, men du kommer också kunna köra då alltså 3D-skanning när du är ute och går. Så det är väldigt spännande. Så det kommer, finns inte ännu, men det är på gång. Och den stora, det som kommer krävas för att det verkligen ska bli den här allmänna acceptansen för 3D-skrivare, det är att 3D-skanning måste finnas i samma prisklass och tillgänglighet som 3D-skrivarna nu äntligen har kommit ner i. Och att man kan kopiera saker, fysiska ting, lika lätt som man idag kan ta kort med sin digitalkamera så kan du ta att det här glaset tyckte jag var jättefint och tar jag min iPhone 7 och så gör jag så här och så har jag den och så skickar jag den hem och så när jag kommer hem så står det glaset där på plattformen. Så lätt kommer det vara. Det är inte så långt borta så att vi måste ha rymdskepp samtidigt som i den här filmen. Precis det vi ser i den filmen kommer vara verkligen, kanske inte alla aspekter av den, men många aspekter av den kommer vara verklighet inom kort. Och det är inte 10 år framåt i tiden. Det är, det här kommer man alltid fånga när man försöker tidsätta någonting. Men säg att det är, jag tror att det är kanske ett par år fram i tiden, max. Vad är det som kommer hända närmast med 3D-skrivare då? Alltså de är redan ganska bra de här skrivarna kvalitetsmässigt och de kommer fortsätta att bli bättre. Alltså kommer kanske mjukvaran bli bättre. Men det riktigt spännande är materialutvecklingen och också då få titta på den här fina animerade filmen som Rickard visade. När de skrev ut tårtbitar i slutet. Ja, men det kan vi göra redan nästan. Alltså, kanske inte färdiga tårtbitar men chokladbitar kan vi skriva ut. Sockerbaserade plastmaterial som går att äta. Stärkelsebaserad plast är redan idag en av de vanligaste plasttyperna tillsammans med ABS som man använder för 3D-skrivare utav den här sorten. Vi har som vi kan visa här också, vi har träfiberbaserad plast, eller plast med träfiber i, så du skriver ut så det ser ut som spånskivemodeller, så trägrejer, det luktar lite bränt trä när du skriver ut den lite så här härligt. Mjuka material, så du kan skriva ut gummiliknande saker, vattenlösliga, superstarka, nylon har vi redan idag, så jag har skrivit ut grejer till min båt som jag har, så är jättedyra och svåra att få tag i om man ska vara med. Modellera upp det lite snabbt och skriva ut det så har man det.
En annan stor del med material är också det här att vi blir bättre och bättre på hur vi kan efterbehandla det. En trend just nu som vi ser som är mitt uppe i det är att man skriver ut med ABS-plast i ganska låg kvalitet. Man efterbehandlar det med acetonånga. Det låter väl fräscht och mysigt man gärna vill ha hemma. Men genom att efterbehandla det ska du skriva ut det i väldigt låg kvalitet, i hög hastighet, efterbehandla det snabbt och få en perfekt ytfinish på det. Så att du minskar tiden som du behöver lägga på de här utskrifterna. Det är det som jag ser händer på 3D-skrivarmarknaden just nu och det närmsta året. Och det var allt jag hade. Vad är det? Ja, precis, igen, de här är det jag bara spånar kring det. Men det skulle kunna vara, redan idag så finns det nylonmaterial som du kan skriva ut med som är väldigt, väldigt starkt. Och som också klassas för medicinsk industri just nu. Så du skulle kunna använda det för att skriva ut delar och ha inuti kroppen. Så att det är den typen av material. Vattenlösliga har vi redan idag också som du kan, om du vill ha, skriva ut en någon sensor som om det blir blött någonstans så kollapsar den och så triggar den sensor som gör ett larm att nu är det vattenläcka eller någonting sånt där. Om vi gör sådana saker. Yes. Ja. Ska vi ta frågor? Vi kör frågor sist. Okej, okay, sorry. Ester. Tack så mycket i varje fall. Är du igång med mycket? Yep. Ja, just det. Ja, hej. Ester Eriksson heter jag. Jag jobbar just nu på Kungliga Konsthögskolan i 3D-labbet där. Och här som jag skrev tidigare så min bakgrund är som 3D-modellerare. Jag har hållit på med konst i många år. 3D-animation, jobbat runt på olika produktionsbolag och så. Så att jag har hoppat runt, först började på konst, kom in i 3D, fastnade där i 3D-programmen och sen tillbaka till konst igen. Och det är rätt roligt faktiskt att vara tillbaka med den erfarenheten så, för då kan jag dela med mig av det till konststudenter. Många av de som har gått min väg, de tjänar rätt mycket pengar idag, inte reser runt i världen så att de kommer inte till skolor på det viset, konstskolor. Så. Men det experimenteras en hel del på konsthögskolan. Så det är det jag tänkte visa idag är studenternas arbete lite för att ge en inblick lite hur det kan gå till på skolan. Och då är det så här på konsthögskolan, jag kan börja här för sig. Här är bara en blandning här av olika grejer som jag har gjort då. Bara för att visa på blandningen av stilar. Så att, ja, 3D och sen så har jag testat lite olika utskrifter då. Till exempel jag skickar runt modeller till olika företag och testar dem och sådär. Mm? Vad det är? Alltså motivet, vad det är? Eller vad det är gjort av? Nej, men det här är en modell som jag har gjort. Alltså jag gjorde den för, det är som en fantasifigur. Ja, så jag gjorde den för kanske 10 år sedan. Alltså vad jag skrivit här från kuvösmodellering till 3D-skrift, vad jag tänkte med det är att förut när jag höll på med 3D, i och med att jag har hållit på med det i så här, 15 år nu snart. Så när jag skulpterade så, när jag skulle förklara för folk som inte håller på med 3D vad det är. Alltså, ja, till slut kom jag på, ja, men om jag säger kuvösmodellering kanske börjar begripa. För att man kan inte komma åt modellerna, eller hur? Man jobbar alltså så här, man får aldrig röra dem. Så att sen då, att börja nu på skolan kunna printa, det tog 15 år. Alltså jag har ju längtat efter det här, att kunna få hålla i de här skulpturerna då som jag gjort. Och sen så när man väl får göra det, då är det så här, jaha, var det bara det? Alltså verkligen, man vänjer sig väldigt fort, man säger. Så nu, vad som är intressant nu är mer så här, vilka material kan du få ut? Så att det börjar, för att plast är ju plast, så. Men när man börjar kunna få ut andra material, då börjar det bli intressant. Så att den här tempen tyckte jag var ett extra kul, för det var ju från en objekt, ni kanske känner igen, för att det är inte så många som kan skriva transparenser och så här, olika material samtidigt, lite gummi, transparens. Då börjar det bli lite intressant, man får känna lite material också. Men nu ska jag visa lite hur studenter på skolan jobbar. Så att det började lite så här med att jag började på skolan då för 3 år sedan. Jag kan nämna lite vad vi har på skolan. Vi har en Dimension Elite, då, som är plastskriven där.
Och sen så har vi en 3D-scanner, en Atos, och sen så har vi en liten fräsmaskin, en liten Roland, treaxlig liten sak. Så då kom en student, en före detta student, och ville, hade gjort den här armen tidigare i trä, och den var så här stor och ville blåsa upp den riktigt stort då. Också var det tidspress som det alltid är då. Och för första till, ja, skulle jag då fräsa ut den här på, för det första att skanna in, det är ju inga problem, det var ju bra skanning, här inne i Maya, fint klina upp det, allt det där. Men sen var det så här, ja, ska man få ut den, då skulle jag alltså behöva stycka den i massa bitar och sen ska det sättas ihop då på min lilla fräs. Och så fick jag så här fantastiskt mail då från ett företag som nu heter Swimin i Göteborg. Så, ha, i mejlet så har ni några konstnärer som vill på skolan som vill fräsa ut i storformat? Ja visst! Så det var verkligen fantastiskt. För att de hade den smarta tanken att förstå att hur taget att den är bra, man måste ju bredda sig. Och att man vet ju konst, det är faktiskt så att ibland är det så att de konstnärer har ju stora budgetar, så att det tänker så. Och det syns mycket, så det är bra marknadsföring. Så vi har ett jättebra samarbete. Så nu använder jag nästan inte alls den där lilla Roland längre, för nu vill alla fräsa ut i stort. Så här ser vi då sen, men, och då är det då bra som på en skola, då kan vi få ut då stora saker utfrästa, och sen så är det ju mycket bearbetning, för det är ju frigolit. Det är ju, när man fräser ut så där, det blir billigare förstås, i och med att det är stora block då, så har du frigolit blir det så där, billigare. Och sen så kan man ju efter det, som i det här fallet Björn Stampes då, han har utbehandlat det här och lagt på hårdare material på allting, och sen så målat det, och så ställa ut det i en installation. Så det här är fotot, det är bara en del av en installation då på SP Gallery. Sen så experimenteras, så det görs ju en hel del, om man säger så här, inget projekt är det andra likt. Så när studenterna kommer så vet jag ju aldrig. Så det, och det är därför också som jag inte, i början när jag började jobba där, tänkte jag att vi måste investera i nya maskiner. Det gäller ju att hålla sig ajour med senaste tekniker och så. Men rätt snabbt inser man att det, för det första går det ju inte, man kan inte gå och köpa varenda maskin, även om man, ja, det skulle vara fantastiskt att ha ett hangar fullt med maskin. Men sen måste ju någon sköta det, på skolor är det ju bristvara med det, man skär ju ner tiden på personal och själv är på halvtid, så att det, jag skulle liksom inte ha möjlighet att kunna hantera en kokarrobot till exempel, även om jag skulle vilja ha en sjuaxlig robotfräsare eller ha en objektskrivare. Och sen de där maskinerna kan ju ofta vara färskvaror på materialet, så att du kan inte heller bara ha den stående, för då klägger det igen och sen så blir det ett problem, och sen står det bara, för det är otroligt jobbigt att ha en maskin som bara står också. Så att då är det istället bättre att jobba med leverantörer, jobba med företag, och så är det jättekreativt, hemskt roligt också. Då får man faktiskt den här expertisen hjälpen också, då kan man ställa frågor, blir ett utbyte, och så får ja, som jag gjort med Objet till exempel, med många olika företag, som med Swimin. Så i det här fallet då, så var det en student, Carolina Bilvik, som hade röntgenbilder då, så här CT-röntgenbilder på en tumör som, i knät som hon har haft då. Och då finns det ett program som man kan ta ut, få ut i 3D. Då det bästa är ju jättedyrt, kostar 100 000, men sen finns det ett gratis då, jag tror ett Mimic, som går för Mac då. Och då kunde man få ut 3D. Men i och med att vi inte är några läkare, så vet vi inte helt om vi har fått ut tumören helt eller. Men hon var i alla fall nöjd med resultatet. Så det här. Och det här är också, sen så när vi väl fick då 3D-filen, så kunde hon ju printa ut den här. Och som hon sa också, att det här var ju enda sättet för henne att få se den här tumören. För att när hon opererades bort, då var det någonting med att hon var tvungen att lösas upp eller någonting, för att de skulle vara tvungna att mäta halten av någonting. Va? Så att den försvann. Så att det här var det enda sättet med den här tekniken för henne att kunna visuellt få se eller hålla i den. Var så här stort. Ja, det är en annan. Jag går inte in på konstsidan, utan jag visar faktiskt bara det tekniska. Sen så, ni kan ju kontakta och kolla på utställningen. Sen så har hon, det här är mer forskning för henne också, för hon har inte riktigt, hon använder det här, det är inte färdigt det jag visar, utan det är processen också. För att det är också så där för studenten att det växer ju fram, så de kommer ju och så växer det fram idéerna sen, och sen till slut så blir det en del av någonting. Och i hennes fall så har inte jag faktiskt slutbilderna, för jag tror att de ställs ut nu, men
i en annan stad, men jag ska kolla upp det. Men hur som helst så är det här inte slutgiltigt. Men så här ser i alla fall, det här är en utskriften då i Dimension-skriven, och sen kom den ut sådär. Och så gjorde vi en förstoring bara som var lite större. Och sen så, då tänkte hon att hon ville göra någon åkning med den, alltså fräs, för då fick hon ny som att man kunde fräsa ut i stort till exempel. Och jag kan tänka den här, när jag skickade den filen till fräsfirman, de blir ju tokiga och säger, ja, där vill vi inte. Alltså, för det verkligen går in helt omöjlig geometri. Så, men alltså där var det nej. Vill de inte. Men på att vissa filer går inte att fräsa. Och sen så gjorde vi faktiskt experiment. Vi skickade samma fil, för att sen så sa hon ville få ut den i, göra det i guld. Eller silver, eller guld var först då, men sen så är det alltid för studenter en ekonomisk fråga och sådär. Och då så var jag på någon annan mässa och fick ny som en vaxskrivare. Och vaxskrivare har ju funnits ett tag sådär, och det är någon blå material och de skriver ju tunna lager. Men det här var ju då en vision tech i flytande plast, så att det inte blir någon märken, för att man vill inte ha de här linjerna. Och ja, sen var det bara att jag fick kontakt med dem, så vax, ja, låter perfekt. Perfekt vax, för att om man ska gjuta i, ja, man ska i glas, då jobbar man med vax. Så då ångar man ut vaxet. Och sen till förgjutning då i ja, brons och guld. Det är också vax i grunden. Så då har man ju originalet alltså redan färdigt, så att säga. Och det är ju rätt jättefantastiskt. Och man jobbar ju med det redan i guldsmedsindustrin och så. Men då är de mycket mindre, och det var det som var kruxet då, för att men jag trodde direkt, vax perfekt, så då vi bara bombardera dem med filer så här. Så att du fick en hel del av dem där. Men då visade det att det innehåller inte bara vax, och det är det som är mycket tycker jag med de här företagen så där, att de säger man får halva sanningen, eller så är det så att de inte kanske alltid de tycker att det är så självklart kanske att det skulle vara plast i. Men det var det inte för mig var det, säger man vax, men då tänker jag att det är vax, men sen säger det här plast, men då blir det ett problem för oss då, för då går det inte att ånga ut till exempel, du kan inte ånga ut plast. Det händer absolut ingenting. Så att till glas funkade det inte. Men det funkar då om man det går att bränna ut, men då får den inte vara tjockare än några millimeter, 3 millimeter, 3-4 millimeter. Så det är den här typen av experimenterande vi håller på med hela tiden och så. Så jag testar olika grejer och nya. Så man väntar hela tiden. Så att ibland blir studenterna besvikna förstås för att säga, ja, det här funkar. Men till slut så lyckades hon i alla fall bränna ut den vaxet på Konstfack. Hon lyckades på något vis få det till silver. Nu har inte jag bilderna på det idag. Det var inte helt perfekt därför att det där plastet satt fast på något vänster och var nästan kol. Men hon var nöjd över resultatet i alla fall. Så det är huvudsaken. Här är en annan student som gör roliga grejer. Han heter Mattias Bäcklin och håller mycket på med insekter. Så ni kan se, här är några teckningar han har gjort. Han har samlat insekter sedan barndomen och han kan berätta precis när och händelsen för varje insekt. Han minns allting. Så att han kom och skulle skanna in de här då, alla sina insekter, för att göra förstoringar av dem. Och då så byggde vi som en liten bur åt varje då, för att inte behöva sätta prickar på, i och med att på vår skanner måste vi ha referenspunkter på bilden. Så då så satt vi där i små lådor sådär, tog var en och en. Så här har ni då utskriften och förstorade. Och sen där är i brons. För då har han ju då tagit form på den där. Och i Mattias fall är det kul för att han gillar verkligen, jag kan visa den här bilden. Han gillar ju att det blir det här årsringar på, och jag tycker också att det är väldigt fint faktiskt. Så att det är det där som för då är jag ju innördad redan, det ska vara perfekt, så att jag ringer honom, tyvärr, vi måste nog göra om det, för att vingarna, det har varit ingen nästan, transparens nästan blev det på den plastutskriften. Perfekt! Och sen så när man väl fick se i brons, då blev det verkligen fantastiskt. Och sen måste jag säga, och det är det som också är intressant när man blandar teknikerna, för det är det som görs på, så man blandar ju, det är att när den är i plast, ja men det är plast, det är ju plast som jag berättade förut, och ligger det på bordet, ja men det är ett plastmaterial, men ta form på den här plasten, ja,
helt plötsligt, och med de där mönstren i brons och de där skiftningarna där, det blir riktigt läckert alltså. Nej. Så det är så, han håller på bara mer och mer och mer och jobbar så. Så att, och det är det som är kul, som i min verkstad gör, så att var och en får komma. De behöver liksom inte ha någon kunskap i 3D för att komma in till mig, utan jag skräddarsyr det som handledning, så var de har sitt projekt, och sen så försöker jag hitta fram något program eller någonting som de, så att de kan jobba med, för jag tänker inte sitta och göra deras filer, utan det ska de göra själva. Och sen så, ja, sen så hittar man en väg då, så att det funkar. Och sen här har vi då, sen kommer in konstnärer till skolan ibland som har gått på skolan eller yrkesverksamma och vill hyra in sig, eller man kan ju göra projekt på skolan och så. Så det här är Linnea Jörpeland, hon är etablerad konstnär och jobbar mycket med Bergmans gjuteri, för hon gör mycket i brons, då, stora bronsskulpturer, utsmyckningar och så. Så det här var ett projekt, en utsmyckning, nu vet jag inte, jag kommer inte riktigt ihåg vart det var någonstans. Det skulle stå vid ett stall. Så att hon hade det här som hon ville skanna in den här leksakshästen då. Och sen ska den göra stor då, jag tror den ska vara 2 meter och sådär. Det är i slutet då. Så att här har jag skannat in, och då så passade jag på att ta bort öronen för att hon skulle sen klä bronsskulpturen i tyg då. Och då så var det lättare om öronen var borta, men då kunde man ju lätt göra det i 3D. Som ni ser här, jag pratar inte bara print då, för att för mig är allt det här går samman, liksom fräsning, print. Jag använder bara den teknik som passar för vad studenten ska göra, helt enkelt. Så letar man fram den bästa tekniken. Så här är den utfräst då. Och det roliga var, i och med att den var då så perfekt ifrån inskanningen, så passade ju tyget, den lilla tyget passade perfekt med det stora. De kunde bara rita av alltså, i stort sett. Det var samma, det satt som ett smäck direkt då. Ja, så där är utfrästa i 2 delar. Det gick ju jättefort. Så att med det, och här är Anneli från Bergmans gjuteri. Och de är ju också så här, för nu är så här, på konsthögskolan så finns gjuteriet där representerat av Anneli några dagar i veckan. Och på Bergmans, alltså som på alla sådana företag, så har man ju alltid jobbat med förstoringar. Men då har man ju fått mäta ut, och konstnärer gör ju det, de kan ju det. Med, alltså de som jobbar i storformat vet ju hur man förstorar upp verk och så. Och jag menar, det momentet kan man ju gärna slippa om man kan. Men sen så finns det en annan, en proffsig skulptör vet ju att om du har en liten skulptur och ska förstora upp den, så händer det saker. Alltså, i perspektiv. Du måste, för att det ska få en dynamik rätt, så kanske du måste förstora upp vissa partier. Huvudet kanske måste bli större. Så att det är ju inte bara att skala upp egentligen heller. Men däremot kan en maskin kan ju, alltså man, så att ibland kan man ju, ska det vara riktigt stort, då kanske man fräser ut i bitar så att man jobbar vidare. Så att med, även om den här tekniken är fantastiska, så att fräsa ut, så är det ju fortfarande väldigt efterarbete i många fall. Alltså om du ska få fram någonting som faktiskt blir något. Så, det är i alla fall. Sen så har vi här Santiago Mostyn, en student som jobbar enormt flitigt, måste jag säga. Vi har ju utställning nu på skolan, på konsthögskolan har ju utställning nu, så att hans verk ställs ut på Vitoridsplan där, kan jag säga sen. Eller en key där. Kan gå in på konsthögskolans hemsida, så finns det vägbeskrivning. Det här i alla fall, han jobbar ju med det små objekt som han har samlat, och sen så har han skannat in, och han har verkligen suttit och kämpat och bearbetat det här i datorn. Och sen var det ju frågan om hur man skulle få ut det här stort, och det här är ju fräsning igen då. Men i det här fallet så var det tvärtom, att jag gjorde i negativ och fräste ut i negativ istället. Och så hällde han in, så att i slutet är det här gips då. Så att från så här då till jättestort. Ja, men, och så testade han även, vad var det då? Det var porslin. Då hände det någonting där då, att det säckade upp, för det är svårt att jobba i storformat med porslin tydligen.
Men det är i alla fall intressant att blanda de här medierna. Man märker de här olika verkstäderna som inte riktigt är... Först så vill de hålla och säga, tycker det, varför ska man göra det på det där viset? Men sen så när, i och med att det ändå är hela tiden att man måste förhandla där, så det lägger ju till någonting extra. Det är ju någonting att det blir de här exakta spåren av den här lilla då. Det är ju någonting annat än om du skulle förstora och då kanske du inte skulle ta med den där. Så att det, ja, han i alla fall jätte, han som Santiago, han kommer definitivt att fortsätta jobba på det här viset då. Så här igen då, en annan modell bara på samma vis som var så här liten också, och sen så tog han fräste ut den i negativ och gött. Och sen här är en annan då, form som man har, och det var först också tanken att den skulle vara, den är så här stor, det är som ett fiskben, en del av en fisk, väldigt konstig fisk tror jag. Men i alla fall så vill han ha en gigantisk först, och jag brukar vara så här positiv, ja, alltid möjligt, alltid möjligt. Och så insåg jag, det här är en mardröm att fräsa den här också. För det första är det här då, det är otroligt tunt. Det här är otroligt tunt. Ja, men då säger jag till Swimmin som bara direkt säger, det här är ingen bra konst för att fräsa. Och så, men man kan ju förstärka vissa, så man kan ju, vissa bitar kan ju vara negativ. Så, nej, men det var bara blankt nej. Men då gjorde han, ja men det är det som är i konstigt, då kan de ändå tänka ut nya saker. Då gjorde han istället en film som han projicerade, så han fick den jättestor då. Han gjorde en 3D-film av den där, han hade ju skannat in och allting var ju klart. Men här är igen då, det här är vax, det här är då från Envision Tech, det här är den flytande plast som inte blir märken. Alltså. Och som, ja nej, vaxet då som är mycket plast i, det är den där då. För att han hade hittat någon meteoritpulver så att han ville gjuta i meteorit. Då först tänkte jag, men meteoritpulver, kan man ha det i en ersätta det med pulvret i någon annan maskin? Och så. Och sen, samtidigt vill man inte experimentera med det där, för det är så himla dyrt, meteoritpulver. Så då tänkte jag, nej men då är det nog bättre kanske att man tar form och gjuter. Där. Och då så tydligen så motsvarar det järn då på någon vänster. Då, så, ja, då förstår man vilka grader det ska vara, 900. Men i alla fall så det gick det i alla fall inte med det här. För att då var det för tjockt för att bränna ut. Det blir bara cool. Men det går säkert med en annan vaxskrivare. Men inte just med den här. Och inte just nu. Men kanske om bara några månader kanske de har kommit fram till ett bättre vax. Som funkar just för gjuteri och så. För det är det som är att nu märker ju de att det här är ju en marknad på en Vision Tech. Nej, jag klagar. Jag kan inte. Jag måste göra vax. Det ska ju vara riktig vax. Kan inte göra det? Så får man se. Kanske det kommer. Det vore ju fantastiskt. Här är en annan student, Iselin Turb Forslund. Och hon jobbar ju här, som ni ser, det är verkligen råprimitiver från 3D-program. Ja, sådär. Spheres och sådär. Allt det. Bara tyckte det var lite rolig idé sådär, som hon hade. Sådär. Hon gör som en att som förpackningar. Då. Nu här är lite misslyckade. Sådär. Vi ska göra bättre versioner nu. Men ja, så de printat då ut de där primitiverna. Så det var ju bara direkt, ta dem direkt från datorn för de är färdiga. Då. Och sen här då så fick vi då i 3D sen då förstås göra formen här av dem. Så att det skulle matcha. Då frästes det ut där. Så print och fräst. Här har vi också arkitekter på skolan som kommer. Och, ja, då, det är en annan del av skolan då. Som har börjat ta sig ner till mig lite. Till. Så det här är Britta Forestier Lundin. Och den här modellen är en vattendelare. Eller en vattentjuv kallar den. Som ska... Ja, i delar av världen där vatten är dyrt och så, eller där man inte får samla regnvatten ens en gång, kan man tjuva vatten ifrån. Så då så har han gjort en hel en film, gjorde vi en 3D-film och demonstrerade hur den ja, hur man snor vatten. Så då har han ju printat ut den där förstås då och hängt upp den på utställningen på Galleri Mejan. Den går att se. Ja. Jag vet inte, jag skulle ha bilder på det, jag har missat att lägga upp bilder på det. Men den där då i utfräst finns. Och sen så kommer såna här konstnärer också. Matti Kallionen är etablerad konstnär. Han ska ju ställa ut. Han kom till mig och ska göra den här då i en del till sen. Som ska stå mitt emot, som ska vara nere i Malmö på Anna Lindstorg.
Det kommer bli riktigt ställe man kommer att hänga kring. Tror jag. Det kommer att vara jättestor. Så det här fräses också ut till slut då. Men då är det då skanna in, och sen så har jag kört så här lite retoppo, byggt om geometrin för att kunna ändra på den och sådär. Så jag håller på att testa helt, jag hoppar runt. Det är det som ofta är med de här filerna, alltså beroende på, man måste ju hoppa runt i så många olika program ofta. Jag gör det bara för att se att det funkar, så sitter man där och så hoppar man där, testar den där lite. Men det är bra att det finns mycket gratis, men jag tycker MeshLab är himla bra för att bara rensa och testa filen och så. Här är lite ZBrush och så hoppar man där till Maya. Ja. Jag inser nu att det är väldigt mycket fräsning och inte så mycket print. Men i alla fall sen här är också en som konstnär som det är i alla fall mycket så här man jobbar inom konst just nu, man ska göra stort så är det ju fräsning som gäller. Print, då är det ju ofta att man vill kanske testa nya material så. Och det är därför också som ja, det är det som där det går ju, därför inte någon vits för oss att köpa in någonting också, för att man att studenterna vill ju alltid ha så olika material, för de vill ju göra någonting som ingen annan har gjort, så då blir så att det är därför det också hela tiden då, bättre att ha kontakter med företagen. Då kan man ju hitta kanske sådana din sådär, ja, men utav att man får vara lite kreativ där, att ha något utbyte kanske. Så här är också då liten, så förstoras det upp. Och det är också intressant, för att hon hade ju då på den utställningen så hade hon det här som var helt utfräst då, och sen så har hon bearbetat det förstås. Bredvid hade hon en lika stor annan skulptur gjort för hand. För det vanliga sättet de brukar göra, förstora upp med mått och allt vad det är. Så där, hon ville också kolla publiken, så ja, vad tycker de att det är någon skillnad? Det var faktiskt ingen som reagerade överhuvudtaget. Så, och då passade de på till exempel att göra såna här grejer som man inte normalt kunde göra, kanske fixa till filen då. Hon har alltid stört sig på att de, till exempel att det, för att hon jobbar med uppfunna alltså små leksaker som man hittar på stranden till exempel. Och så är ju de lite förstörda förstås av havet och så. Och då så kunde de passa på att bygga om den, så gjorde de om en klin. Men jag kan tycka tvärtom ibland att speciellt man håller på med 3D mycket, att man måste snarare jobba tvärtom, att jobba på fula till det. Och för att det blir så jäkla perfekt i grunden, och det vill man ju inte, för då blir det ju dött. Så att alla defekter tycker jag är ju, det är det som ofta skapar liv. I en teckning till exempel, om man gjort en miss, man ska rita en ugn och så är man den åt fel håll. Det kanske i teckningen, och ingen märker, men det kanske just det som gör att den här teckningen ser bra ut, att det var fel. Det tänker jag, tror jag. Så att det där är ett övervägande hela tiden då. Kanske. Så att jag på den här tekniken inom konst mycket med att, genom att blanda och att inte bara använda det rent som det är. Förutom om det inte är som en installation där det verkligen ska vara perfekt. Och det är ju många fall som. Men annars är det just att, att man ska komma in där med handen. Alltså. Det är ju någon intelligens i fingertopparna som ändå. Det händer någonting i kontakt med materialet som går förlorat. Och det vet jag som suttit verkligen och försökt att komma närmare och närmare mina grejer när jag jobbar. Så jag sitter till och med, jag sitter nu med en Cintiq för att komma närmare. Cintiq, då har du ju, som en ritplatta så har du, då är du närmare och så, du ritar in. Men Cintiq, då är du i skärmen och ritar rakt in. Så. Men det är fortfarande inte att du känner, men det kommer väl det också, att man kan skulptera fram. Så. Ja, det var faktiskt det jag hade att visa. Ja, tack så mycket. Ska vi köra lite frågor? Niklas, upp och hoppa. Ja, absolut. Slipper ni prata i mikrofonerna. Ja. Ta mikrofonen. Ja, det där går ju knappt att svara. Alltså det är verkligen, ja, det tar ofta lång tid. Det gör ju. Det beror ju alltså helt på, men ofta min del kan ju ibland gå snabbare.
Men sen så, för att jag kanske så här hjälper någon student att skanna in någonting och sen så printar vi det och sen så jobbar de vidare. Eller tänker du på helheten för den studenten? Ja, mm. Ja, just det. Ja, det är en bra fråga. Ja, bättre scanner. Det tror jag absolut. För det har att det ska bli lättillgängligt. Jag har ju just köpt den du pratade om. Mm. Vad heter den? Den där Kinect. Kinect. PrimeSense. Ja, PrimeSense. Ja. Mm. Och på testa. Men alltså, man vill ju ha... Jag tror ju på det. Jag tror att alltså, om scanningen, om den börjar funka bättre och bli billigare, då tror jag att fler kommer att printa. Du måste ju ha, om du inte kan modellera någonting, så kan du just... Jag tror att jag får skjuta in där också att överhuvudtaget, det du pratar om är ju mycket det här att man jobbar med det verktyg som är bäst för ändamålet hela tiden. Om det är mest lämpligt att du jobbar virtuellt, att du jobbar in i datorn, så gör du det. Jobbar du bäst med händerna i lera för tillfället, så gör du det. Och då kanske det är att du jobbar i datorn, skriver ut det, fortsätter att bearbeta det, scanna in det, gå tillbaka in i datorn och så gå fram och tillbaka. Och ju bättre verktygen blir, ju enklare det blir att gå mellan det här, ju mer tillgängligt kommer det bli för fler individer som jobbar med det, oavsett om det är med konst eller om det är med något annat. Men att det, verktygen är liksom sekundärt. Det viktiga är vad man utför med dem och att man bara jobbar i den miljön som passar bäst för stunden egentligen. Det finns ju många alltså, tjänster på nätet, alltså, som Ester sa, du kan ju vända dig till företag och få såna här grejer tillverkade. Så att bara för att, alltså, du behöver inte köpa en 3D-skrivare för att hänga med, så att säga. Utan, och jag skulle ju säga att modelleringsverktygen, jag använder till exempel Google SketchUp, som, ja, det är inte Google längre, men det är gratis och oerhört lätt att börja med. Fast väldigt jobbigt att rensa. Ja, ja, men det finns ju nackdelar, men det är ju lätt att komma igång. Jo, men det är ju. Jag håller med. Men ja, det där är ett problem, för att alla programmen är fortfarande... Det är, någonstans är det så här, Google SketchUp är ju bra för en viss typ av modeller. Sen så vill du göra mer, så kan du inte. Så det är hela tiden ändå. Och jag kan inte förstå hur det ska finnas ett program som kan göra allt det där. Så att vad jag tänker, det är mer så här, kanske ett program där du kan med hologram, alltså skulptera fram. Så då börjar det så att... Jag såg det någon gång nämligen. Vi spånar ju ganska mycket om hur framtiden ska se ut. Det är det vi ägnar oss mest åt. Inte bara, men mycket. Vi pratar om olika typer av memory goo. Pratar vi om hela vägen upp till Stockholm. Då. Och det, alltså det kommer ju komma olika saker. Men att liksom få one ring to rule them all. Alltså ett program som funkar till precis allting. Det kommer inte hända, lika lite som att du kan använda hammare för att bygga ett helt hus. Liksom. Du kommer alltid behöva olika verktyg. Mm. Så att det är orealistiskt. Men det finns jättemånga, apropå andra exempel som är tillgängliga gratis, är ju Tinkercad, 2D design från Autodesk och sådär. Det finns många bra enkla modelleringsprogram tillgängliga på nätet. Och det finns ju många gratis modeller. Mm. Men man kan ju alltid skriva med student, ville fräsa ut en iPhone. Ja, men skriv ni vilken iPhone, free download. Alltså, det är alltid någon som har modellerat grejer och lagt upp. Sen kan de ju se ut lite här, så kan man ju fixa det kanske. Thingiverse är ett bra källa. Ja, Thingiverse är bra början. Ja. Ja, frågan var mönsterskydd. Jag återupprepar. Det är alltså, om man säger om man kan, jag har ett blogginlägg som ligger och bakas i min dator om just det här med copyright och sånt där som kommer ut på SE-bloggen inom kort. Men man kan väl sammanfatta att upphovsrättslagen är väldigt är alltså trubbig, och om den nu inte var anpassad för
musikindustrin, liksom den här Napster och MP3 och internet, så är den ju definitivt inte anpassad för det här med 3D-skrivare. Alltså, man kan ju ta ett exempel då, att alltså, enligt upphovsrättslagen så får jag inte ta en bild av den här vasen och lägga ut på Facebook. Alltså, titta på min fina vas och lägga ut den, det är liksom inte tillåt. Däremot får jag liksom ta en bild av vasen, göra en digital kopia och sen göra, eller ta ett annat exempel, jag kan köpa ett champagneglas, ett design champagneglas, och så kan jag göra 250 kopior av det här champagneglaset i mitt bröllop. Det är helt rimligt, det är helt lagligt, alltså att vi gör det för eget bruk, men jag får inte lägga ut någonting på internet, jag får liksom inte dela mer eller publicera, återpublicera det. Och då kan man, alltså det, så det passar ju inte. Man säger, alltså jag är ingen motståndare till upphovsrättslagen. Jag tycker att den har, det är viktigt att det finns möjligheter för upphovsmän att få betalt för det de gör på alla sätt. Men det är, om man säger att jag får inte publicera bild på min fina vas på Facebook, men jag får producera 250 vinglas med min 3D-skrivare. Liksom, då funkar det inte, då stämmer det ju inte. Det ena borde ju liksom inte vara tillåtet medan det andra borde vara tillåtet. Sen har du hela den här aspekten med att tar du de här champagneglassen till exempel och så ändrar du diametern på foten bara lite grann och så aningen kortare, så är det ju inte riktigt samma. Jag menar, ett champagneglas är ett champagneglas. Var går gränsen då för att kopiera och upphovsrätten? Så att det som är intressant med det är att om vi tycker att vi har haft en stor debatt nu om digitala medier, så är det ingenting mot vad som kommer komma när vi bara inser att fan, ingenting är heligt. Allting kommer kopieras. Allt. Ja, det är det vi ser. Alltså, jag tror att det har varit... Herregud, om det inte har varit, men det har varit åtminstone 3-4 stycken sådana här 3D-scanners på Kickstarter det senaste halvåret. Och om man säger som de här kamerorna och de kameror som kommer nästa generation, alltså det är, och programmen, så det är 3D-scanners är ju nästa stora steg, och då blir det ju, då börjar man ju göra kopior av saker. Jag tänkte på det, för jag var på föreläsning av han som Spotify-grundare. Och för då tänker man på, där har man ju läst det, för musiker har man ju läst det, copyright-grejen då, mer eller mindre alltså, så att de är folk. Men inom konst, då har man ju aldrig brytt sig alltså, om det. Och det lär man ju inte göra. Alltså jag tycker det är rätt tråkigt, men alltså. Eller så kanske man börjar göra det, men inom musiken är det ju så starkt, det finns ju sådana ekonomiska krafter i det, så många intressen. Jag tror att, alltså, som exempel där med Itala juristerna, att det tog en vecka och sen var de på mig. Och det, ja, men det är rätt stort också. Jo, men jag menar, det, är liksom, det visar ju på att de är ju livrädda. Det här finns ju, det, liksom, de vet ju att det här är på gång. Mm. Så att det är ju inte så att det här är någonting som kommer överraska någon. Utan det, och det finns väldigt mycket skrivet också om det här. Och, alltså just upphovsrättslagen och 3D-printning. Och det, så att det finns mycket på nätet. Samtidigt så är det intressant att det är just konst, eller det här konstverket i detta fallet, som liksom reagerar så starkt. Konsten är ju experter på liksom duplicering, kopiering och titta på litografier. Alltså just det här att kunna liksom få konstnärer för att kunna ta betalt för samma tavla 100 gånger, göra en upplaga på 100 litografier till exempel. Och alltså där finns ju en vana i det, och det kan ju inte riktigt samma sak, men ändå det här att göra många kopior utav samma. Och ja, men jag menar, men då är det ju ändå, men jag tror att det finns en mognad då inom konsten som kanske inte finns då när det blir konsthantverk och industri då kanske. Jag tror Lego har tjänat väldigt mycket pengar på den här tekniken. Ja, Lego, det patentet har ju gått ut, så att, alltså, det finns ju ingen skydd längre på Lego, utan, men å andra sidan är det ju frågan om de bitarna man skriver ut är liksom lika bra eller lika billiga för den delen. Det är ju i princip samma plast. Jag kan ju säga att, nu ska jag inte dra någon, men det finns ju liksom, du kan köpa billigt Lego. Mm. Och det här är, men å andra sidan, du kan göra mycket roligare grejer här. Du kan ju skriva ut en liten Lego-bit. Jag har sett ett exempel på någon som har, de har liksom hackat hål på en liten tegelbit eller något sådär, en fasad, och sen så har de 3D-scannat just den biten, och sen så har de designat en plastbit, alltså designat ett 3D-utskrivet objekt som passar precis i det hålet, och sen har de gjort en liten Lego liksom trappa, så att man kan, så de kunde ta då liksom en fasad och
och sen fortsätta då att bygga vidare Lego på den. Man kan liksom applicera Lego på fasta fysiska ting. Och det finns ju, så det finns mycket exempel på vad man kan göra. Det finns också på Fingerverse där det finns såna här att du kan liksom Lego till Duplo och Lego till Meccano och liksom konvertera och koppla ihop, och sånt skulle inte liksom, ingen kommersiell part skulle ju släppa såna grejer. Det skulle vara liksom en mardröm. Mm. Men här finns det liksom folk som har gjort det och lagt upp skisserna till det och ritningarna till det. Det finns färdiga parametriska legobitar också. Liksom. Ja. Du kan bestämma hur många sektioner och sånt du ska ha. Så ska du göra en sån här jättestor legobit, så är det bara att definiera det. Sätta hur många enheter du vill ha och så får du din modell. Mm. Så det är väl, vad ska vi säga, en klassisk vanlig liten fyrkantig legobit. Det är väl inte ekonomiskt gångbart kanske, det är enklare att gå och köpa det. Men just när man vill göra nya saker, definitivt. Ja, det var Niklas. Ja. Ja. Mm. Alltså ja, absolut. Kullager plast kan du göra. Vi har ju skrivit ut, vi menar den här gula med gängorna. Den som ja. Har sett på. Alltså det finns olika exempel på det där du kan skriva ut det så det fungerar. Sen fungerar illustrativt kanske inte. Ja, men det kan vi kan titta lite på. Liksom. Alltså, det här med årsringarna är en snabb 3D-utskrift idag. Vi skriver ut i 0,05 mm lagertjocklek. Du kan känna några årsringar överhuvudtaget. Det finns inte. Och det är... När Niklas skryter om sina... Så fråga honom hur lång tid det tog att skriva ut den här. Ja, det tog inte 3 sekunder. Det tog några timmar. Ja. Ja. Utskriften i metall är ju än så länge, i varje fall tills det kommer någon ny, ytterligare någon ny teknologi, en ganska, är ju fantastiskt, men en ganska dyrt och dyra maskiner, en dyr process, mycket därför att du jobbar med väldigt höga temperaturer och tryck och så vidare. Alltså det är komplicerat på ett rent tekniskt plan som gör att det är svårt att lösa på ett simpelt sätt liksom. Men man kan ju göra som Ester sa, att man gör ljudformar. Mm. Och det är jättevanligt. Och det är ju billigt också. Det är ju en process som... Det är ju inte värre än att man gör en keramikform eller lerform och sen gjuter av den. Mm. Nej, men det finns ju jättebra. I Sverige har vi Arkam i Mölndal som gör liksom helt fantastiska 3D-skrivare. Absolut. Men de är inte riktigt för hemmabruk ännu. Kul. Mm. Ja, det är bra. Fick du sälja in den? Medlemskap säljs i hallen. Ja. Spela i förlåt. Jag menar med topp. Ja, förlåt. Du menar på meshet? Ja, det är klart. Alltså, meshet blir precis återgivet som det är i tredimensionen. Så om du har en solid modell som är jättevacker och så gör du ett mesh utav den som är på alldeles för låg upplösning och dålig topologi liksom, då ser den ju ut så som den gör. Så att den är ju den representerar ju precis det den som vad som levereras in. Det som är det skit in så blir det skit ut, så enkelt är det. Ja, nej, ett mesh, så länge du kan leverera den i vanliga polygonfiler, liksom som en STL-fil, kan du få ut den i det så brukar det funka bra. Vi pratar mycket om det. Det är ett stort problem och liksom gå det hållet kan man säga. Och det vi pratar mycket om är olika typer av shrink wrap-funktioner. Alltså att du tar mer eller mindre skapar ett nytt objekt baserat på den formen du har fått in. Och vi har en del applikationer som klarar av att göra det på ett bra sätt, men de är fortfarande så... Är det Topo? Dyra. Nej, vi har Geomagic som är en fantastisk applikation. Men jag menar, jag vet inte vad kostar den. 150 000 någonstans där.
Så att, men vi är faktiskt på flera av våra leverantörer utav mjukvaror att liksom utveckla, som är leverantörer som är väldigt duktiga på att behandla punktmoln och så vidare, att bearbeta dem och till att komma med den typen av funktionalitet. Vi jobbar själva med skripter, med MeshLab och andra applikationer också. Så, där. Så att det kommer komma, men sen hur bra det blir och hur lång tid det tar innan du har någonting som är varje gång, liksom, det kommer nog ta ett tag. Det kan ju vara så att det är, ju mer spritt det här blir, desto mer gratis programvaror och billiga alternativ dyker upp. Jag menar, det kostar väl 150 000 per licens av en anledning, och det är väl för att de inte säljer så många. Mm. Ja. Ja, det ser jag också. Precis. Ska vi göra, alltså, tanken är att vi fortsätter till 7 och att man får mingla lite. Vi har inga drinkar eller något sånt, men vi har 3 3D-skrivare med massa spännande exempel på utskrifter. Och så får man prata och diskutera. Och sen så stänger vi 7. Går det bra? Ja, en sista. Vilka delar som är inte, du menar, vad är, eller om vi svarar, vad är 3D-utskrivet? Allt svart är utskrivet då, utom skruvarna då. Så att det mesta svarta här är utskrivet. Ja, delar av det. Det är liksom, finns ju metall här och mutter och sådär. Men, och sen så det som smälter plasten är också med metall. Då. Men alltså, om jag nu ser vad jag skrev på, liksom, vad ska man säga, köp orden till vdn, så tror jag vi landade på 13 000, men då köpte jag mycket plast också. Då köpte vi till några rullar plast, passade på. Ja, det frågar för, de billigaste byggsatserna börjar på 5 ungefär, med 4-5 tusen. Ja. Ja. Du pratade om aceton, en körd aceton. Mm, på ABS då. Jag pratade om den här maskinen, är det samma, har du, är det en maskin, den här, vad heter den? Ja, det är någon är som jag? Kör en borrmaskinen i aceton och vatten. Ja, ja, just det. Har du fått den att funka? Har du fått den? Nej, det är inte riktigt klart än. Men jag menar, det är ett exempel på, när vi ångar dem bara. Så att och det är vi bara, det är alla som har, du kan köpa en uppvärmd platta som på Lulsbotten här. Men det du gör är egentligen att du har en stor glasburk, och så lägger du en liten plattform i mitten, någonting som inte löses upp utav aceton, träbit eller någonting sånt. Så ställer du din modell där, eller så hänger du in den med någon galge eller någonting sånt där, och så lägger du lite aceton i botten och så värmer du upp den till ungefär så att det börjar ånga. Du ser att det börjar bli kondens på insidan utav burken. Så där, så bara låter den vara en stund tills du ser att den blir blank i ytan, för då smälter den här ångan, acetonen egentligen då i ytskikten, men eftersom den gör det i ångform så blir det inga ränder, ingenting, utan det blir fint. Jag rekommenderar ingen att göra det på något sätt, men det är många som lyckas väldigt bra med det, vi har lyckats väldigt bra med det också, det är ett lätt sätt att göra det, möjligtvis något säkrare sen att göra en aceton-vattenblandningen, men den finns ju inte ännu, så att det. Ja, just det. Replicator, den använder ABS, den använder PLA. Men visst, så är det ju. Mm. Jag håller med Esther, jag tycker det är en inställningsfråga. Jag tycker det är snyggt med ränderna. Ja, nej, sen igen, du behöver inte ha ränder om du inte vill, men det tar lite längre tid. Nej, precis. Alltså man kan ju skriva ut väldigt, väldigt tunt. Då är det tar ju tid. Vi får kolla på våra grodor. Mm. Ja, men. Slicerna som mjukvaran som gör om från en polygonmodell till en utskrivbar kod, den, är det sant att den är patentskyddad, att det kan vara ett dynamisk lagerhöjd? För då skulle man kunna lösa det där att det tar lång tid att skriva ut, men om man har dynamisk lagerhöjd så att delar som inte behöver vara så fina kan man skriva ut snabbt. Och sen så. Jag tror den senaste versionen av Slicer har någon form av funktion, att den kan till exempel göra skalet i en höjd och in. Men det är precis, alltså det du tar upp här är intressant, det här med patentskydd. Alltså 3D-industrin har hållit på och liksom grottat runt det här sedan 80-talet. De har haft typ 30 år på sig att bygga upp en patentportfölj på massa saker. Så är det ju såklart att det finns liksom minor som man kan trilla på.
Men det som är lite fantastiskt, och här kan jag väl inte liksom juridiken riktigt i detalj, men liksom som open source projekt så finns det väl liksom inte riktigt så mycket skada du kan göra de här patenterna. Säg att du skapar en mjukvara och den är gratis och du tjänar inga pengar på den. Men då, visst, det kan finnas patent som du på något sätt, men liksom, vad det de kan göra är på något sätt att be dig ta bort det, eller, men i och med att det är open source kanske det sprids vidare, jag vet inte. Jag är inte insatt riktigt, men som sagt, det är precis som du säger, det finns väldigt mycket patent, men det finns också väldigt mycket målmedvetna och engagerade open source-utvecklare. Och hur många patent orkar de strida om liksom, till slut? Om vi... Mm. Som är ett kickstart-projekt som har fått 3 miljoner. De har blivit stämda av, jag vet inte om det är tredje avtryckare som har patentat. Jag vet inte hur det har gått med det. Jag tror att Formone har gått vidare nu. Alltså, vi snackade om det häromdagen. Ja, precis. 3D Systems har stoppat dem. Men jag tror att de har kommit till någon form av sån här förrättegångshistoria. Och att... inte säkert, men det jag har i bakhuvudet är att de har kommit vidare liksom förbi det och att de har liksom släppt dem vidare. Sen om de tar det till ytterligare någon instans eller något, det vet jag inte. Men det senaste jag hörde var att våran Form One är typ på väg. Mm. Ja, men det är ett problem. Mm. Och just att det kan komma som en mina lite efterhand också när du liksom... Och det är ju svårt också när man inte kan, alltså många Kickstarter har ju någon form av lite rykte av att man på något sätt skapar de här dollarmiljonärerna över natt, men oftast är det ju inte så, de är ju väldigt liksom tight budget och oftast så är de blir ju i princip utfattiga efteråt för att det var så mycket problem i produktionen, men visst, ja, sista frågan. Absolut. Jag har datorn uppkopplad så jag kan visa från scratch. Tack så mycket för att ni kom då.